Ger dig skyldig nu, så kommer du få ett mycket, mycket mildare straff än ifall vi kommer på dig senare. Ja, okej. Tja. Yo. Wow. Va? Wow. Kraftan, jag har typ 10 byggnader efter dig. Ja, jag har också byggprojekt. Ja, jag har också byggprojekt. Jag har också byggprojekt. Ja, en jävla byggprojekt. Vi behöver jag har mycket pengar. Bygg och så. Jag bara lyckats att ha tagit en liten tupplur. Vad? Om du erkänner nu så får du mycket, mycket. Vad har hänt? Men alltså jag fattar inte hur jag ska mycket. Inte vi har haft mycket brott så vi behöver en skiftstation. Så vi tänkte på dig att du jättegärna alltså, ville bygga en skiftstation till oss. Jag har och byggt hela tiden. Ja, okay. Två och sen så skällde jag på Marre. Jag tänkte så. När han var vid min property då sa jag själv. Vem som helst kan väl ha hört det då? Kantos hus och sen har vi kasinot. Ja, och så behöver du mer skott för att du spenderat skott på att skjuta på mig. Vilket också är olagligt by the way. Vi har tagit upp vårt stånd. Man får skjuta när man är på sin egen property. Det har jag läst. Följ med här. Bok. Ris. Men det är inte nej. Varför skulle jag komma tillbaka då hit? Och sen ja, det är bara rått höger vänster. Kolla här. Låta som att det inte var du som gjorde det. Det är bröd och potatisen, det är your chips. Men här har vi. Okay, vi tänker så här. Va? Bevisen är ett skott som är inristat. Okay. Och Martin Bum satt och sköt. Med skott nice. Och så själv. Mm. Så om du kollar i barrelen alltså, under. Jag som plussar två ihop. Det här är din katt. Nej, det är det plussar med att tiden. Men den här jäveln vägrar ge upp sitt jävla motargument. Det har sålt. Det betyder men, bara en sak, Martin Bum, att du gör. Men jag ser även allt som du säljer. Det är faktiskt du som har gjort. Okej. Okay. Men vad? Hur? Härligt. Ja, det var det. Ja. Ja just det, om borgmästaren och de frågar efter en rundtur i laboratoriet. Undvik frågan. Ja. Okay. Vi misstänker att de vill kopiera vårt sätt att göra våra brygder. Ja alltså det... vänta, kom. Vi har monopol just nu med det. Där var Cactus. Ja alltså det senaste jag kommer ihåg var att de typ stormraidade in i vårt laboratorium för att vi prankade dem. Så det har hänt lite grejer sen sist. Dels att Sprain också snodde massa potions av oss. What? Ja. så ja, det har hänt lite. Okej. Okay. Ja. Vänta, vad är det? Just det, Golki kom tillbaka. Golki, what? Ja, fast sen stack han in. Okej. Vad? Vad är det där för bur där borta? Okej, så här var det också att Gloten var efterlyst. Okej. Okay. Genom att locka hit Gloten så satte de Martin Bum i buren. Som typ bete. Okej, okay, ja. Okay. Ja. Fråga mig inte varför du gjorde det, för det funkar inte. Gloten alltså, sågs inte till alls. Alltså, hur länge har jag sovit egentligen? ja, du har missat det här. Ja. Oh. Det är viktigt. Ja. Hittas. Nice, nice. Men tillbaka till någonting oviktigt. Brott. Okej. Okay. Varför är... Du vet att det läcker vatten in hos dig, va? Jo, men det jag har fortfarande fått mitt vatten. Jag tror bara man säger. Ja, det. Ja, just det. Jag ser ut så här då. Alltså... Jag vill inte ha något sliskigt brunnvatten. Ska vi bara... Fuspärra innan. Jag sa att det var lite brottet av hund. Så ja, ni kan spela in mig för det. Men några skott har jag inte tagit. Måste man inte ha en ön? Måste man inte ha en önvill för att döpa saken? Ja. Jo. Och min gick ju sönder för några använde den. Alltså, den enda önvillen i stan just då var trasig också. Just det. Men, ja, men det, var det är ju helt obvious alltså. Fan. Ja. Ja, det är det som jag tänker också, men det vi säger, ja. Men jag har inte sett någon anvil. Ska vi spärra innan? Vilken vad är det vi har? Det, ja, mm. Ja. Vilken är den andra anvilen du menar med det? Jag antar väl det. Jag hoppar det. Just så här. Det, Hult här någonstans. Mm. Vadå? Hult här någonstans. Han har gått och lagt sig, tror jag. Okej. Okay. Jag har somnat. Jag skulle vilja visa han
huset som jag byggde medan jag sov. Jag är imponerad av det här. Ja. Ja, det här är Hulls hus med gäster. Ja. Du har tagit det här med att göra saker i sömnen till en helt ny nivå. Du bara bygger ett hus medan du sover. Ja. Vissa går i sömnen och jag bygger hus. Så du bygger så mycket hus till. Att du bygger hus i sömnen. Bara för det är det enda du drömmer om liksom i livet. Allt du vill göra i livet är att bygga hus. Vad är det här? Det är kräftande. Alltså, vill du ha ett rum till? Hur ska jag lägga upp det? Ja. Vem är det som har skrivit de här? Marcus har ju sötat bär, så det kan ju han. Jag har inte skrivit om det. Vi kan ju fråga Marcus om det är han. Det är han och sådana här söta bär. Tänk om det är någon indikator att han menar att det är han. Ja. Om han misstänkte mig. Vadå? Ja, före när du hoppade över counter. Du var den enda ensamma kvar, så jag sprang tillbaka till restaurangen bara för att se om du hade gjort någonting. Jag försökte få någonting oilla och låta ännu mindre illa. Jag var nere och kollade i vårt källarrum. Okay. Men du hade aldrig kunnat hinna ner dit så fort. Kan jag snacka med dig? Jag vände ju om för att jag hörde att ni kom och jag trodde du skulle misstänka på något, så jag sprang upp. Kring, kring, kring. Faktiskt. Mm. Ah! Mm. Oj! Ja, ett skott. Och han har dina skott. Du kan få ett till om du vill. Ja, skjut mig då. Skjut mig då! Okej. Okay. Nej, jag är inte så. Så kolla vad polisen gör. Och du kan sitta där och ruttna med fan. Men jag har inte gjort någonting! Och by the way, nästa gång så kommer vi ha mer bröd inne på lager. Ha det bra. Okej, vad står det på den här skylten? Jag kan inte läsa bak och fram. Bryt inte skylten. Jag måste ta mig ut härifrån, jag håller på att bli galen. Ha, ja, ja, oh, yeah. Oh my god. Det här är inte bra för mig. Min sist jag satt i fängelse. Oh, benmjöl. Det får man... Nej, det var vit färg. Jaha. Ja, du har blivit galen. Du ser inte skillnad mellan bonmjöl och vit färg. Ja, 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 ja. Ja, sitta i fängelse. Jag har varit här i flera år. Ja, ja. Ja, ja! Telefon. Kanske borde lämna han i fred alltså. Han kanske det. Det är bara en gris. Kraften. Ja. Ser ni vad jag ser här eller? Ja. Melonas. Melonas. Utanför Kantos hus. Ja. Och ni vet vad man kan göra med meloner som vi gör. Ja. Ups. Alltså, vad... Jag behöver visen. Vänta, hur mår han där borta? Jag kan göra så här. Så kan du gömma bevisen lite mer. Ja. Det kan få mamma. Åh. Ja. Nu mår man. Bevisen är gömda. Ja, vad bra. Tack. Då vet jag att det är han som stal det. Va? Vänta, vad hände? Oh my god. Nu kommer jag sitta här ännu. Det är perfekt, lad. Men jag tycker det är lite synd om han egentligen, för vi har inga direkt konkreta bevis. Jag har ingen koll på vad han ens har gjort. Så jag vet inte ens vad som händer. Vad är det här? Pang. Ja, Martin Bums försäkringar. Okej. Okay. Har inte han en bank här borta? Drake. Och försäkringar. License. Han har en licens. Så han säljer dryck och försäkring. Bra blandning. Hallå. Det är säkert mysigt. Hallå. Hej. Han börjar bli rätt så galen där inne.
Vem? Martin Bub. Ja. Ah. Titta på ungar och grejer. Aha. Ja, men det är normalt. Han är väl van med att vara isolerad. Han har varit nere i spindelgottan i flera veckor. Du, borgmästaren, får jag fråga en sak på det? Mm-hmm. Är det så att jag med det här stallgrejen, ja, du kanske inte kan det, men om jag sitter på ensamrätt typ på att sköta hästar och så? Det antar jag. Alltså varenda person har ju hand om sin häst så, och sen så om de överger ansvaret till att du får ta hand om dem eller ska ta hand om dem eller så, det får väl ni göra upp så sätt. Ja, okej. Okay. Ja, då har vi ingenting gjort att prata om längre då, kraften antar jag, med borgmästarens ord här. Vänta, jag hänger inte riktigt med vad pratar vi om? Nej, men jag ville ju prata med dig, för jag råkade ju se att det stod en liten häst i en lite stallliknande byggnad där bakom. Jaha. Ja, jag har valt att ha den där bara för att jag har haft lite problem med hästkjubor förut, så... Ja, okay, ja. Mm. Ja, det var nästan så att jag snodde mig. Men jag ville fråga borgmästaren först hur det stod till, så du får väl ha den då. Men du kan veta att jag har platser i stallet ifall du vill ha den där. Ja, alltså tekniskt sett så den hästkjuven är ju långt här borta nu, så tekniskt sett skulle jag kunna ha den i stallet igen. Om inte han någon dag kommer tillbaka, men... Vad hände med han egentligen? Vänta, du vet att han kom tillbaka idag, va? Ja, Lind förklarade det. Ja, han var tillbaka två gånger faktiskt. Mm. What? Typ tre kanske? Ja, typ fyra gånger var han tillbaka. Vad är han någonstans då? Jag har inte sett honom sen han sköts. Jag kan garantera att han gick tillbaka till sitt hål. Ja, alltså vi grävde ner han två gånger, så... Ja. Right. Jag dog typ fyra gånger. Vi räddade han två gånger. Sen de andra gångerna vet vi inte riktigt vad som hände med. Nej, exakt. Men jag ser ett nytt hus där borta. Vad är det för hus? Matti Bums. Yep. Ja, han sitter i fängelse just nu. Så att... Eller hans försökt hus. Det. Mm. Jag är liksom mitt i vägen där alla springer och går. Fast däremot, det var jag som sa att han skulle köra, så har vi en väg här. Ja, vad fan, vad är det du bygger? Det är ju skit, alltså, vi är väg. Just det, jag skulle... Men här är någon som ska bygga, vem är det som ska bygga? Ja, det är Hibs och han har anställt mig som alla andra gör. Ja. Men Hibs inte heller. My property. Är det tydligt med folk stal lite grejer från kistan? Han sa att han skulle samla material. Jag förlorade lite sten, tyckte jag alltså. Nej, vill någon köpa drycker? Vad har de drycker? Behöver vi skapa fler eller hur? Det är ingen som vill köpa. Du får... Jag tänkte vi kanske kan ha ett potentiellt business-skap. Om jag hade kunnat sälja dryckerna i restaurangen. Och så får jag lite av profiten. Mm. Gruppmöte. Vad säger ni? Det är lättare och liksom... Gruppmöte utan potential business partners. Fan! Okej, okay, jag går till Sprain här. Han är ändå mycket roligare än vad ni är. Okej, okay, vad ska vi ha möte någonstans? Någonstans han aldrig kan tänka sig gå. Salonen! Okay. Jo, såklart. Bakom countern. Ja, bakom countern. Okej, vad tycker ni? Alltså jag tycker det är ju bättre att vi egentligen bara håller det liksom ensamt. Det, alltså, det blir ju redan nog mycket att splitta. Och till slut, ifall vi splittar det för mycket så kommer det inte finnas kvar. Jag liksom hörde egentligen att det kanske inte ens är Marcus som... Ja, men jag var ju beredd på att skratta oavsett vad du skulle säga. Ja, vi kom överens nu. Det var roligt. Jag skulle säga att det är så inte, jävla roligt. Inte ens nu. Han pratar så högt här ute. Fan, vad har pratat högt? Nej, Matte, behöver inte igen. Nej, det är inte. Jag sprängde nyss upp hela jävla cellen. Du var ju för fan där. Vänta! Jag var inte där. Va? Jag vet, Sprain. Va? Skärpning. Jag var inte där när det sprängdes. Jag visste inte att det sprängts. Skärpning. Du gick iväg. Ja, men så var sprängdande just... efter jag var borta. Då var det efter jag var borta. Jag visste inte om det. Hallå, Sheriff, man försöker spränga min restaurang, vad fan? Hallå, avstånd här. Håll avstånd här. Nej, Martin Bum, lugn.
Ta tre djupa andetag. Det var det snabbaste andetaget någonsin. Mm, jag har inte tid för mer. Tid är pengar, okej? Okej, Mattimum, lägg ner dynamiten. Usch, jag jonglerar med den. Passa nej, jonglera inte med den för fan. Du kommer ju tappa den. Matte, vi snackade om detta. Inga fler konflikter. Nej, jag vet, men det är ju han går mig på nerverna, Marre. Han säger att han ska spela mina pengar och han säger att jag har begått brott som jag inte har begått. Och snart är jag på väg att begå ett brott. Nej. Det är inte värt det. Inte värt. Okej, jag lovar att lägga ner dynamiten om jag slipper det här att jag har snott några skott som jag inte har snott. Okej. Och att Marre får bida sin tid för att han ska stjäla mina pengar. Var har du ens fått den dynamit ifrån? Jag har en jävla bra fråga. Ja, det är min hemlighet. Den är som ni kan undra över. Han kanske har snutt vid gruva. Oh wait, jag saknar faktiskt dynamit där. Det är helt orelaterat. Men då har du rånat igen. Det är mitt kvar där borta vid Biden. Vad fan, han har rånat den också. Vattenbum. Har du snott från minen? Jag har lånat från minen tillfälligt för att göra min jag vill göra min ståndpunkt klar här, okej? Okay? Så jag håller i den här. Sjunker längre ner i hålet alltså. Jag lovar att lämna tillbaka den om jag inte använder den, om jag inte behöver använda den. Det är mest så jag menar just nu. Och jag behöver inte använda den om Marre får bida sin tid. Som jag har fått bida min tid för brott jag inte har begått. Men vi snackade om detta. Ja, men han håller på att gå mig på nerverna. Jag skulle lämna honom i fred. Och sen så kommer han ändå springa upp och säger massa saker. Så att jag vet inte. Du snudde mina skott. Okej, men Marre, vi kan lösa det här väldigt enkelt eller väldigt snabbt. Antingen... Nej, jonglerar inte. Antingen så sitter du i finkan i 50 år som jag gjorde. Eller så ger du tillbaka mina skott. Eller så sprängs en del av salonen. Det är okej om du lägger den i ditt rum. Det hade säkert sett bättre ut ändå. Vänta, lägg han ut den här! Nej! Nu låter det oss! Det är jag som håller dynamiten! Jag håller dynamiten! Det är inte värt, det är inte värt. Okej, han sa att jag fick spränga den i mitt rum, men han sa inte att den... om den hamnar där nere, det gör inte... Det är inte mitt problem då, okej? Va? Vadå? Då är den ju inte i hans rum ifall den är där nere. Den är i mitt rum när det antänds. Sen vad som händer, ja, men jag sa att du fick spränga den där. Inte att vill du verkligen spränga borgmästaren? Nej, jag tänker inte spränga borgmästaren. Han är för kär för mig. Alltså, jag tänker stå här. Men Marre, det här går att lösa på ett väldigt lätt sätt. Det är du som har fått mig att gå så här långt. Vadå, okay? Jag som fått dig? Du skulle inte skällt mina skott. Ja, du, kolla nu, anklagar du mig för saker som jag inte gjort igen. Du börjar jonglera snabbare här. Alltså du, med tanke på detta så typ börjar jag nästan misstänka att det kanske inte är han. Eller? Att det skulle ta dig så lång tid att fatta det här. Vi hade en sån fantastisk dag, fantastisk dag tillsammans. Och sen nu bara förstörs allting. Men du, när vi var där då var vi faktiskt inte ensamma. Det var en till där. Var det Lind? Jag var med er, ja. Vänta. Jag har sagt, du var med oss. Där han sköt dig, ja. Ja. Du var den enda andra personen som hörde det. Som hörde... Som hörde han säga själv samtidigt som han sköt mig. Ja. Så det finns en chans att faktiskt Mattenbom har talat sanning hela tiden. Fast... Ja. Varför skulle jag skriva själv på en lapp? Det har ingenting med mig att göra. Rensa Lins hus alltså! Hur fan, vi går och kollar in den hans hus. Let's go. Jag tror inte att jag har något skott hemma. Jag tror inte det, Lin. Vad har du lilla snubben med Anvil också? Vad har du på dig?
Jag tror inte det, Lin. Jag köpte... Oj, vad fan hamnar jag? Oh. Lånar du min säng, då blir det böter på den. Mitt är lite sådär. Jag har 32 på mig. 16 av dem köpte jag precis. Jag tror inte det, Lin. Tror du det? Men... Nej, för han sa precis varför han skulle skriva det på en lapp. Men det skrevs ju inte på en lapp. Det skrevs ju på ett skott. All right, det gjorde det. Ja, så han visste inte ens, nej. Nej. Jo, det visste jag. Jag trodde det var en lapp. Jag kom på det. Det var, ja, det var ett skott. Men du inte själv. Sprain. Vart var du under? Jag har redan gjort ett brott. Jag har servat mig tid. Tror inte. Exakt. Du är den kriminella i den här staden. Ja. Vad gjorde du under klockan 22.00? Wait, det är någon som länsar mitt hus nu. 22.00. Ja, på tisdag. Det är tisdag. Vad som hände? Vad gjorde du förut när det här hände? Okej. Okay. Jag vet inte ens när det hände, så jag vet inte. Jag förlåter dig, Marre, för att du anklagar mig nu, för det verkar som att du har siktet på någon annan. Så jag förlåter dig för att du anklagade mig och jag fick sitta och bida tid fast jag inte har gjort någonting. Så jag tänker inte spränga någonting. Okej? Okay? Bra. Ja, tack så mycket. Så, Kanto. Mm-hmm. Vart fan kom Lindy? Ja, just det, hål i taket. Har du inte fixat den? Du sa att det inte ens var hål i taket. Kanto, det här är lite risky business. Men kan du komma ut här så jag kan lassa dynamiten till dig. Ja. För att inte hamna i fel händer. Hallå! Lind har dynamiten! Okej. Oh my god. Okej, bra. Alltså det här är för mycket för en dag. Ja, jag känner att vi har löst alla problem nu. Faktiskt. Men vad är skotten? I så fall. Ja, det är en väldigt bra fråga. Det är en jävligt bra fråga. Sov så gott! Sov så gott! Oh. Jag satte på musik. Alltså, vad är det som har hänt ens idag? Jag fattar ingenting. Det verkar som att jag har sovit lite längre än vad jag tänker mig. Ah.